Jag heter Johan Edin och jag spelar keyboard. Jag började spela keyboard i fyran egentligen, årskurs fyra på mellanstadiet. Fast då hette det nog pianoundervisning. Så då spelade jag mycket klassiskt piano. Och sen blev jag mer och mer intresserad av att spela pop och rock och sånt som kändes lite mer modernt. Och då går man ju direkt in på de här elektriska ljuden. Man är inte så intresserad av pianoljuden då längre. Och det är väl det som gör keyboard speciellt, att det kan låta som exakt vad som helst. En ambulans, eller ett trumset, eller en hel orkester. Och det är det jag gillar med keyboard. Jag började spela bas faktiskt. Insåg väl efter ett tag att det är ganska tröttsamt att spela en ton i taget och ville spela mer ackord helt enkelt. Få något slags harmonisk koll på vad jag gjorde. Det fick jag inte som basist. Så då började jag spela piano istället, eller keyboard. Om jag inte skulle kunna fortsätta spela keyboard så tror jag att det skulle bli ganska tomt i livet. Musik måste finnas på något sätt i alla fall. Det är en sån enormt stor del av mitt liv. Om just keyboardspelandet skulle försvinna så skulle det bli tomt helt enkelt. Man har väl alltid en drivkraft att bli så bra som möjligt. Så det är svårt att svara på hur långt. Det finns nog inget stopp. Vad blir det bäst? Det är ett bra svar. Thank you.